Ja, men vilken tur vi har. Kolla. Ja. Titta. Ja. Den förtrott. Nej. Hela skogen. Nej. Ja. Jag chansar lite att gå utanför hagen och kolla om träden hade ätit lite frukt. Och det hade de. Åh, titta. En liten äppelbutt. Titta. Molly. Molly. Titta. Du, nej, det är svårt när man har hela munnen full. Ja. Glad att inte är en nyslok. Nicke! Nicke! Här! Nicke! Här! Här var vi andra, ja. Hej! Kom! Men aj, med mina fötter! Hörru du, din lilla bergs... Ja, det där var det var kränkande. Gärna! Hjärnan, där. Och så får du skynda dig liksom. Molly. Nicke, här. Här, hjärnan. Titta, titta. Titta. Vad glad han blev. Ja. Ja. Det är en bra skog vi har här. Kolla. Det verkar vara fullt med frukt i hela skogen. Ja. Nej, inte göra så mot matte. Då blir man korv. Vad är det? Här går vi. Här. Här. Kom, kom. Knasboll. Här. Vad är det? Det är tråkigt. Där är ju massor knasboll. Det är bevisligen varulvar i skogen. Gick lite på tårna. Ja, det var ju fantastiskt här. Ja, plutten. Nej, jag har ingen varselfärg i svansen. Han syns ju faktiskt ändå. Nej, det går inte att göra så här med alla hästar. Men det går att göra med de här tre i alla fall. Man får anpassa sig. Åh, gott! Är du lite busig? Hej! Vad är det med dig? Vad är det? Hjärtat. Vad är det? Tydligen full med varulvar i skogen då. De äter svarta hästar. Hjärtat. Kan du ta bli frisk i dina framben? Matte har ridabstinens. Och det är allvarligt. Man kan nästan dö. Här, hjärtat. Här, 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 här. Kom, kom. Titta, titta, bra. Jag vet inte om jag ska berätta för markägaren vilken fantastisk skog de har. Lite av den här marken äger han som vi hyr av. Och honom tänker jag inte berätta. Det är ju fantastiskt det här. Och det konstiga är liksom att det växer bitar av frukt. Och det är olika bitar. Idag verkar det mest vara päron och äpplen. Ja. Vad gott! Hej, Bonnie! Aj, aj, aj. Kolla, jag visste en clementin. Ja. Konstigt är det i alla fall, jättekonstigt. Ja, men det är liksom hästarna tycker det är kul i alla fall. Oj, ja. Godis!